Pia. Ja, är det Pia som jag pratar med? Ja. Ja, det är Erik här. Jag undrar så här att du vet att det är jag som skräpar ner och klipper av cykellåsen i Tungelsta? Nej, det är inget jag vet. Nej, men du, jag har sett att du har klagat lite på det här på Facebook. Du har skrivit en massa saker. Du är medveten om att... Om cykellås? Ja, det är jag som håller på med det. Det är jag som håller på med det. Ja, men jag har inte skrivit något om cykellås. Vi har inte ens några cyklar ute om dig. Nej, då hade jag inte behövt berätta det för dig då. Men det är jag som håller på att skräpa ner och skita ner och förstör saker. Fattar inte du att jag håller på med det? Nej. Jag skrev om en träff på Halloween. Okay. Ja, hej. Jag söker Pia. Ska se här, men jag håller på samtidigt och kollar. Pia? Nej, det är någon här. Ja, är det, ja just det. Är du Pias bögiga son? Vem är du då? Du är det. Du sa inte nej i alla fall. Nej, men jag ringde alldeles nyss till Pia och jag sa till henne att det är faktiskt jag som går omkring och skitar ner och skräpar ner i Tungelsta. Jag vet att hon har klagat på det på sin Facebook där. Ja, intressant. Jävla tråkigt det. Ja, så vad heter du då? Be din pojkvän sluta suga din kuk när du pratar med mig. Vänta ett tag. Ja. Det låter... Tommy, du sa. Be din pojkvän sluta suga din kuk när du pratar med mig. Annars får... Men varför sa du så då? Annars kommer vi köra upp ett baseballträ i röven på dig. Vem sa du ringde? Pia. Pias bög... Ja, du ringer och söker Pia. Varför söker du henne? Pias bögiga son. Var... Nu håller du käften! Och lägger av! Annars får polisen välja dig! Vem är så... Lägg av! Lägg av! Vem är det som gormar och skriker i bakgrunden? För jag prata med den galningen? Vad håller du käften? Jo, du kom. Lägg av! Käften! Annars får polisen välja dig! Tom, det du sa. Vad håller du käften? Tom, det du sa. Lägg av! Kommer du att trycka upp ett baseballträ röven på det? Ja.